Nu har jag en riktigt jävla fin borre på du. Eller också en gädda. Jag hoppas att det är en riktigt stor borre nu. Oj, oj, oj. Nu är det en riktigt... Nu snackar vi borrar här. Nu snackar vi borre. Oj, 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 oj. Nej, jag tappar den. Shit. Jag tappade den. Helvete. Åh, satan.